Hej, alla kära tv-tittare. Det här är Linda Berling. och Idag så ska jag dela från mitt hjärta om Jesus som läkaren. och Sen kommer jag också att be att den heliga Ande ska få uppenbara Jesus för dig synliggöra honom för ditt hjärta, så att du där hemma ska kunna ta emot helande från honom, genom hans händer. För Hans händer är inte för korta, de når ända hem till dig. Och Jag tror att Jesus han längtar efter att få hela och upprätta. Alltid när man tänker på Jesus, i alla fall jag, så tänker jag på läkedom. Varenda gång jag tänker på hans tjänst så tänker jag också på att han hade en sån Stark och medveten tjänst där han förmedlade läkedom och befrielse. till väldigt många människor. Och Det står ju i Hebreerbrevet att han är densamme igår och idag och i evighet. Det är väldigt härligt att veta att Jesus förändras inte Det finns inte den här växlingen mellan ljus och mörker. Att han Ena dagen helar och nästa dag så- Ger han sjukdomar, eller nästa dag så kanske han inte har lust längre. Utan Han är densamme. Därför kan vi vara så trygga också när vi läser evangelierna. För Alla evangelierna, Matteus, Markus, Lukas, Johannes, vittnar om Jesus. på samma sätt. När man läser breven, Paulus brev, Petrus brev, Johannes brev, Johannes uppenbarelse så är det samma vittnesbörd, det är samma Jesus, hela vägen. och Därför kan du och jag vara så trygga. Han är samma, han ändras inte. Det står ju i Jakobs brev att bara goda gåvor och fullkomliga skänker kommer ovanifrån, från himla ljusets fader. Där sker det ingen växling mellan ljus och mörker. Alltså det finns inte den där växlingen. Kan växlingen. hända att du har vuxit upp i ett hem där det var väldigt mycket växlingar. från dag till dag. till Kanske föräldrarna var glada ena dagen och arga nästa. dag och och det var väldigt känslomässiga svängningar. Och det skapar en väldig osäkerhet. Att, hur är det hemma nu? och Hur mår de där hemma? Men nu när du och jag kommer till Jesus, då vet vi att han är likadan som han var igår. Och därför är det också viktigt för oss att, när vi läser evangelien, att vi ställer frågorna. Hur behandlar du de sjuka? Hur betjänar du människor? Hur flödar du i den helige Ande? För Bibeln säger ju att vi ska gå i Jesu fotspår. och Det står ju i första Petrus brev att vi ska gå i hans fotspår, Att vi ska lära av honom. Och Det står ju också på flera andra ställen att Jesus är vårt föredöme. Och Jesus säger ju själv i Matteus evangelium att vi ska komma till honom och vi ska lära av honom. Och ska, vi, ska vi lära oss något av helandetjänst, eller hur man tar emot helande så är Jesus den allra bästa läraren. Och Fadern själv, den himmelska fadern, han säger vid flera tillfällen... Det här är min älskade Son, i honom har jag min glädje. det här är min älskade son vi ska lära er av honom, och kom och lär er av honom och låt honom undervisa er. Så Jesus är verkligen vår lärare. Och När den helige Ande får verka i våra liv, Så öppnar han ordet och gör ordet levande, så vi förstår det. Jag tror, verkligen från djupet av mitt hjärta, att helande är en del av kyrkans uppdrag. Och jag har skrivit en bok som heter Jesus är din läkare. Det var våra sjukdomar han bar. Jag skrev den här boken för några år sedan och Det är mängder, mängder med bibelställen. Den första delen är mer teologisk, när jag går igenom bibelorden och texterna. och som står i Gamla och Nya testamentet. Andra delen i boken är mer praktisk. Ut, hur förvaltar vi det här? Hur lever vi ut det här? Hur omsätter vi det här? Och också hinder och, och prövningar och ja, olika sådana små praktiska saker så vi kan tillämpa Guds ord på livets alla områden när det gäller den psykiska och fysiska hälsan men också andra områden i livet där vi berörs av Guds helande kraft. Jag tänkte vi skulle börja titta på några bibelställen där man kan tydligt se den här uppmaningen som Jesus har i sitt hjärta och som han ger vidare till oss. Bota de sjuka, befria de fångna. För ut min helande kraft till hela mänskligheten. Och Han börjar ju då med sin egen tjänst. Alltså han botar sjukan, befriar de fångna. Och i vi ska titta på Lukas 4.40. så ska vi se den här jag säga, individuella, härliga För Jag tror verkligen att Gud bryr sig om människor. När han tittar på oss så är vi inte bara en grå massa. Han ser Karin han ser Pelle, han kan ställa den absolut rätta diagnosen. Han vet vårt förflutna, han vet vårt nu och han vet vår framtid. Vilken trygghet! Och I Lukas evangelium kapitel 4, och versen 40 så står det så här att när solen gick ner kom alla till honom med sina sjuka och som de som led av olika åkommor. Och han lade händerna på var och en av dem och botade dem. Visst är det verkligen en härlig text det här. Han händerna på var och en av dem och botade dem. Och när man läser texterna i Nya testamentet, så märker man att när Jesus betjänar människor på något område befriar sig helande, förlåtelse och upprättelse, då sker det någonting. Jesus har en sån förväntan, att Gud ska verka genom honom. Och Jesus säger ju så här att jag kan inte göra något annat än det jag ser Fadern göra. Jag kan inte säga någonting annat än det som jag hör Fadern säga. Och så säger han så här... Om ni inte tror på det, jag, det som jag säger, så tro på det som jag gör. För De gärningar jag gör de vittnar om Fadern. Jesus han, han är så otroligt fylld av kärlek. Och Överallt när han möter människor så flödar han i den helige Ande och läkedomen strömmar in i människors liv. Och ibland kom det så många människor från alla håll. Och Här står det att Man bar människor, man kom till människor, med människor till Jesus. Så det var ju skaror av människor runt omkring Jesus. Och Jesus hade ju en plan. Han skulle rusta och träna lärjungarna att göra hans gärningar. Och Jesus säger ju större gärningar än jag gör, det ska ni göra. Och Han tränar sina lärjungar. Och I Lukas 9 så skickar han ut dem. Och han skickar ut dem med som ett väldigt så, så tydligt uppdrag, och Jag tror att det är det kyrkans uppdrag att predika och bota. I Hesekiel 47 så kan man läsa det som den dubbla strömmen. Är det är inte bara evangelisation och helande, utan det, det hör ihop. För när Jesus flödar i den heliga Ande så förkunnade han och undervisade, och sen bekräftade Gud Alltså förkunnelsen genom honom. Och Det står ju sen, det ska vi läsa om en stund i Markus 16. Att Gud stadfäste ordet, bekräftade ordet med under och tecken. Så nu ska vi se vad Jesus säger till sina lärjungar. Först så kallar han samman de tolv. Han kallar dem samman till sig. Och Jag tror de var lite nervösa och tänkte vad ska Jesus säga nu? Och vad vill han att vi ska göra? Och vad vill han så säger han, nu ska ni få gå ut och predika och bota. Och så står det så här, och han gav dem makt över alla onda andar och kraft att bota sjukdomar. Och så sände han ut dem att förkunna Guds rike och bota sjuka. Vilket fantastiskt uppdrag! Och eftersom han är den samme idag, så har ju han samma längtan, att få sända ut sina lärjungar så att han genom oss kan fortsätta sin tjänst i den här världen. Och han sänder inte ut varken sina lärjungar då och sina lärjungar nu utan makt. Han delegerar sin makt. Det finns inte en enda text i Nya testamentet där Jesus står inför onda andar och mörkes makter, och han har inte makt över dem. Det står att Han talar till dem, han säger att de ska tiga, han befaller dem att lämna människors liv, och de måste lyda. För han har makten. Han ser makten, hans ser härligheten. Och Gud gav honom namnet över alla andra. namn. Och Nu delegerar Jesus till sina lärjungar den makten över alla onda andar. Inte bara några onda andar, inte bara över några fallna änglar utan alla onda andar. Och Jag tror att de gick ut med väldigt till tillförsikt. Vi ska läsa sen vad som står i Lukas 10. Men det står Han gav dem kraft han gav dem kraft, alltså delegerade kraft. Jag säger ofta till Gud så här jag kan inte bota. Men jag ger dig mina händer. och Sen får du låta din kraft strömma igenom mig. Och när jag använder namnet Jesus och ber för människor, då vet jag att det finns kraft och makt i det namnet. Så alla sjukdomar, alla omständigheter allt mörker måste böja sina knän. Och så sänder han ut dem och säger för kunna Förkunna Guds rike! Bota de sjuka. Förkunna att Guds rike är här. Och Bibeln säger ju att vi som har tagit emot Jesus och du som har tagit emot Jesus. Du har blivit uttagen ut ur mörkrets välde och rike. och Gud har satt dig i den älskade Sonens rike. Där är Jesus, Herre. Och Han har smort oss och delegerat sin makt. Så När du och jag går ut så behöver vi inte vara ängsliga och rädda och tänka Nu ska vi ska prestera helande. Och nu måste vi försöka åstadkomma någonting. Utan han har smort oss, gett oss makt över onda andar han har gett oss kraft att bota de sjuka. Och På samma sätt så säger han sen till de här 70. Han samlar de 70 i kapitel 10 och så sänder han dem framför sig två och två till varje stad och plats. Och så säger han till dem så här, bota de sjuka i staden och, och säg till folket, Guds rike är nära er. Så Guds rike och, och helande och botande av sjukdomar, det hör ihop. När Guds rike blir manifesterat och etablerat, då kommer läkedom att flyta fram. Och De här 70 kommer ju tillbaka i versen 17. Jublande, glada. Och De säger till Herren så här. till Jesus. Herre, till och med de onda andarna lyder oss i ditt namn. När de använde namnet Jesus, så kan jag tänka mig att de först tänkte Kommer det att hända någonting? Men då såg de att alla onda andar böjde sig och erkände att det var Jesus som var Herre. Och Då kom de säkert ihåg det här, att Jesus hade delegerat den här makten och kraften till dem innan de gick ut i den här tjänsten. Och Då säger Jesus så här. Jag såg Satan falla ner från himlen som en blixt så jag har gett er makt att trampa på ormar och skorpioner och över hela fiendens välde. Ingenting ska någonsin skada er. Men glädjer inte så mycket över att andarna lyder er utan glädjer över att era namn är skrivna i himlen. Vi behöver tänka varje gång vi går ut i tjänst och tjänst ber för människor, människor att en kraft och makt som flödar genom våra liv, har med försoningen, Jesu verk på Golgata kors. Det är himmelens gensvar till oss och genom oss. Och därför är det allra, allra viktigaste att vi har vår blick vänt mot himlen. Sen kan vi också se i Markus 16. Nu skickar Jesus ut sina tolv lärjungar, sen skickar han ut dem sjuttio. Och sen skickar han ut oss alla med samma, samma så att säga, budskap. Och Det står i, i Markus evangelium, kapitel 16. Och um, Jag tror verkligen att det här är kyrkans så att säga, kallelse. Föra ut evangelium, läka de sargade hjärtana, bota de sjuka bereda en plats så Jesus ska kunna betjäna människor. Och Nu säger Jesus så här i Markus 16 Gå ut i hela världen och förkunna evangeliet för hela skapelsen. Han säger att det ska följa tecken. När vi tror på det här så ska det bli tecken Tecken av kraft. Vi ska kunna driva ut onda andar Vi ska kunna få en ha en övernaturlig kommunikation med Gud, tala i tungor. Vi ska kunna ta i tur med ondskan och ondskans härskaror och sjukdomsmakter. Och så säger han så här, vi ska lägga händerna på de sjuka och de ska bli friska. Vilket löfte! Och Nu vet jag att du sitter här hemma och tänker vilket underbart uppdrag kyrkan har fått att förmedla helande genom namnet Jesus. Och Nu vill jag öppna mitt hjärta, mitt sinne, min kropp och min själ för Jesus. Och jag tänkte att jag skulle nu under en stund bara låta den heliga Ande få flöda över dig där hemma, så du kan ta emot den här läkedomen som strömmar genom Jesus, för han vill lägga sina händer på dig. Han vet vem du är, Han vet vad du heter, Han vet vad du har gått igenom Han vet vilken diagnos du har fått från läkare eller psykiater. Men han blir inte imponerad av diagnoser, för han vet att hans namn är över alla andra namn, och att alla namn, vilka diagnoser diagnostiska namn eller vilka symptom vi än har, så måste det böja sig i namnet Jesus. Så nu stannar vi bara en liten stund och så säger, vi Jesus, du som vet allt. Jag ber dig, heliga Ande, du som känner de här syskonen både inifrån och ut, och du som älskar dem så mycket. Bara rör vid dem just nu. och Väck i deras hjärtan en förundran, en förväntan. Att du ska röra vid dem nu och hela dem, för du är här, Jesus. Och Jag tackar dig, Herre, för att alla diagnoser, alla prognoser och allt som har sagts om dem och till dem om sjukdomar att allt det måste böja sig i namnet Jesus. Och Jag har talat i sjukdomsmakter, jag har talat i diagnoser att det ska böja sig nu i Jesu Kristi Namn. Och jag löser nu, genom Jesu blod, så löser jag, bara ta emot. nu Ta emot nu. Kom i heliga anda och Jag tackar dig, underbara Jesus, för nu kan jag se att det finns någon som har problem med sitt hjärta. Du känner såna här smärtor. Som kommer och går i ditt hjärta. Och nu lägger du bara din hand på ditt hjärta. just nu och så bara talar vi till ditt hjärta i namnet Jesus. Kom, heliga Ande, och rör vid det här hjärtat. Kom, heliga Ande, och strömma in med kraft i det här hjärtat i namnet Jesus. Bara prisar och lovar dig, Herre, för att du är närvarande. Bara känn hur den heliga Ande bara flödar in i dig. Bara se hur den heliga Ande berör ditt hjärta. Du Vi behöver inte vara rädd, han har omsorg om dig. Han vet när de här hjärtproblemen debuterade, han vet vad du har gått igenom, han vet din oro, han vet din fruktan. Men just nu rör han vid dig. och Läkedomen strömmar genom hans sårmärkta händer in i ditt liv. Kom, helige Ande. Recunoria, serocaidea. Bara låt Herren få röra vid dig. Jag ser också någon här nu där hemma som plågas av tvångstankar. Du känner att det kommer tankar som du inte kan styra tankar som fyller dig med tvång och oro. Men den heliga Ande, just nu, bara rör vid dig just nu. Den heliga Ande, kommer nu. och Jag bryter i namnet Jesus. Jag bryter i namnet Jesus. Med tvångstankarna. Allt våld som finns i dina tankar bryter jag i Jesu namn. och Jag tackar dig, underbara Jesus. Bara flöda in i de här syskonen nu som plågas i sitt sinne. för Du har sagt, Herre, att alla tankebyggnader, alla höga bålverk kan vi ta till fånga och lägga under din lydnad. så kom nu. Nu, heliga nu, Ande, och strömma nu in med frihet i de här syskonens liv. Bara kom heliga Ande, kom heliga Ande, kom heliga Ande. Bara Jesus, Bara lägg dina sårmärkta händer på de här syskonen. De får känna just nu, din omsorg. Och jag ser en person nu som du lider väldigt mycket det är En slags skam, Eller inre stress. Eller Vånda över att du inte klarat av saker som du känner att du borde ha klarat. av Det har varit press utifrån och press inifrån, press från människor press från omständigheterna och Nu säger Herrens Ande till dig. Bara Kom nära mig, mitt barn. Luta dig mot mitt bröst, så ska jag ge dig vila. Och Jag ser att den helige Ande säger till dig att du ska få gå i förutberedda gärningar. Du ska mer och mer lära känna hans vilja och hans planer i ditt liv. Så att du inte behöver göra så väldigt många saker som du bara själv initierad utan att den heliga Ande precis precis ska få leda dig så du känner att du vandrar tillsammans med Gud utan stress och utan oro. Jag vet att det är många saker som pockar på, Det är många omständigheter och människor som kräver saker av dig, men just nu ska vi komma till Jesus. Och så ska Du bara få lägga ditt liv på alta platsen och så ska vi be att den här stressen, och oron och tvånget ska försvinna. För Jag hör att Herren säger till dig nu. Kasta ditt bekymmer på mig, för jag har omsorg om dig. Och jag hör vad Herren säger Herren till dig. I Filippe brevet 4, så säger han, i Gör dina önskningar kända inför mig med åkallan, bön och tacksägelse. Då ska min fri som övergår allt förstånd bevara ditt hjärta och dina tankar. Det är det som Herren säger till dig. Nu ska jag lösa dig från den denna och stressen, och oron och pressen. I Jesu namn så löser jag dig i namnet Jesus. Från pressen, stressen och oron i namnet Jesus. Och Jag löser genom Jesu blod och namn. Bara ta emot nu. Känn hans kärleksfulla händer. Nu rör han vid dig. Och Jag ser den här stressen och oron bara släpper ur din kropp. Den släpper din kropp nu. Den släpper ur nervbanorna. Den släpper nu. Den släpper sitt kräp. Och Jag ser att Herrens frid... Jag löser Herrens frid. Herrens frid. Och Herren Öppna ditt hjärta nu så att du ser. Att Du behöver inte vara rädd du behöver inte vara orolig. För Han har berättat en väg för dig. Innan du knappt var formad så skrev han alla dina dagar i Livets bok innan någon ens av dem hade kommit. Och Herrens nåd och Herrens kraft bara vila över dig just nu. Bara Känn nu den här kärleken. Han verkar i dig, han verkar över dig. Och Du bara känner den här kärleken. Du har ingenting att frukta. Den här Ofriden och stressen bara släpper sitt grepp nu, i Jesu Kristi namn. Jag ser att det finns oro. Det finns oro. Och det finns anledning många gånger till oro, för vi ser att världen skakar. Vi ser jordbävningar, krig, uppror överallt, och vi ser också att saker kommer närmare och närmare. också det som vi skulle kalla våra trygga länder. Och då är det väldigt, väldigt, viktigt för oss att vi bygger på en rätt grund, för Bibeln säger att allt kommer att skaka. Men vi har fått ett rike som aldrig kan skaka och bäva. Och därför säger Jesus till lärjungarna, predika Guds rike. För vi kan inte bygga på någon annan grund än den som redan är lagd. Och Det står ju i Första Korinthierbrevet Ingen annan grund är lagd. än den som, Du kan inte lägga någon annan grund än den som redan är lagd. Och Det är Jesus Kristus. Alltså Grunden här, personen Jesus. Och Därför jag tycker det är så underbart med helande. Därför att Det är inte helande som är en teknik eller en metod. Helande är en mötesplats med Jesus. Och Det ville han visa när han gick omkring och så la han händerna på var och en. Det var ingen teknik, det var ingen metod. Han hade kontakt med himlen och så flödade Guds kraft igenom honom, för Gud hade ju delegerat makt över alla onda andar och kraft att bota. Och Guds kraft var verksam genom Jesus. Och Sen smörjer han sina lärjungar, sänder ut sina lärjungar. Sen skickar han ut de 70, och sen skickar han ut oss allihopa. Och vi går inte utan vapenrustning. Vi går inte bara som barnhemsbarn och undrar kommer vi få mat idag? kommer han att hjälpa oss och kommer han att vara med oss? För Det står ju i Marcus evangelium, jag ska läsa det till sist nu... Fantastiska ord. 16.20. Och, och de gick ut och predikade överallt. Och Herren verkade tillsammans med dem och bekräftade ordet genom de tecken som åtföljde det. Jesus är ordet. Och när vi använder hans namn, när vi tar emot genom hans namn när vi förmedlar genom hans namn, då kommer den heliga Ande och bekräftar allt som Jesus har sagt och allt som Jesus vill göra. Så nu har Herren fått röra vid ditt hjärta, han har fått röra vid har din själ han har fått röra vid din kropp. Och Nu ska vi ta bara någon minut och så ska vi tacka Jesus. Bara Slut dina ögon. och så om du du vill kan du bara sträcka upp dina händer och så säger du tackar Jesus. Tack för att du är Herren, min läkare. Tack för att du har burit alla sjukdomar på Golgata kors. Tack, Herre, för att genom dina sår har jag redan fått helande. För 2000 tusen år sedan. Allting är färdigt. Och Nu öppnar jag mitt liv med en förväntan på att du, heliga Ande, kan förmedla den läkedomen in i mitt liv på ett personligt, kärleksfullt, och varmt och godhjärtat sätt. För Du säger här att det är bara goda gåvor och fullkomliga gåvor som kommer ovanifrån, från himla ljusets Fader. Så kom nu, heliga Ande, Bara fortsätt att verka i våra liv så vi kan säga tack, Jesus, tack, Jesus, tack, Jesus. Gud välsignar dig. Och så syns vi snart igen.